my God. God morgon och gissa vad vi är. Ja, jag tror ni redan fattat. Ja, nu är det så att det är många som har sagt typ så här, skata du? Så nu tänkte jag ändå visa att jag inte kan typ skata. Men typ ändå kan. Jag vet hur man åker brädan. Jag har bara glömt typ varenda trick som finns. Men nej, här är banan i alla fall. Här har den här. Sen går den upp där. Sen runt där. Det är väl antagligen en cykelbana antar jag. Så då åker vi här då. Och så, jag vet inte, jag kan så... Jag kan liksom inte göra någonting. Jag har liksom glömt allting. Så det är lite tråkigt. Men ni vill se, då får ni se. Så här är det. Intressant. Väldigt jobbigt samtidigt. Ja, nu då. Alltså jag suger på det här känner jag nu. Fy fan vad kass. Det är nästan lite pinsamt. Oh, det var läskigt. Jag vet inte vad sån. Vi har gjort det här på säkert 6 år. Så det här är otroligt läskigt för mig. Men skitsamma, ni ville se. Då får jag ändå visa att jag faktiskt kan allt. Eller kan. Fuck yeah. Men om ni förväntar er massa tricks och sånt, så kan ni ju fete glömma det. För att det kan vi verkligen inte. Det har vi glömt allt. Vad det har att innefatta och inne. Liksom jag kan ingenting sånt. Verkligen ingenting. Jo, jag kan nog fan en grej typ. Ska visa. Det här är typ det enda jag kan. Typ. Men det kommer säkert lite gå bara för det. Men skitsamma. Oh man. Fuck yeah. Vad tyckte ni om den då? Tror inte det va? Tror vi skiter i det. Jag har ingen fart. Ja, det gick ju jätte... Nej. Jag har fått upp farten va? Ah, ja. Riktigt jobbigt. Jag är ju inte jätteduktig. Jag kan ju fortfarande åka så. Men alla tricks som man kunde innan. Helt borta. Göra bålslag på den till exempel. Nej, kan inte göra längre. Helt omöjligt. Jag är bara mer förvånad att jag är här ute och åker. Visa. Det är ju kul det med. Men... jag vet inte hur mycket vind som hörs nu. Men alltså... allting som man kunde en gång i tiden är ju helt borta. Nästan. Yeah. Så jag vet inte... det här kommer vara en jättekort video. Men jag vill ändå testa mig själv. Men jag vet inte hur jag ska kunna testa mig själv. När det... jag menar... här kan ju inte åka ner. Och ska... då vill man stå här uppe då eller? Ja, gör jag det så är jag ju körd. Jag gillar med den. Problemet är att jag vet om att jag klarar den. Men det är ju det att... man ska våga också. Jag vågar men jag vill fan inte slå mig. Jag har redan slagit mig idag. Och där. Ingen aning om det syns. Men... jag vet inte fan.
god. Ja, det vet du fan om vi ska göra. Det var en väldigt kort video idag. Men som sagt, här har ni alla fall videon. Men jag måste typ sluta nu om jag vill ha kvar mina skor. Ser du mina skor eller? De är helt förstörda. Men det var kul. Men nu, alltså jag kan inte göra så mycket. Helt ärligt. Jag suger på det här. Men jag försökte i alla fall för er skull. Men jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här videon. Det är lilla som fanns. Jag försökte göra mitt bästa. Ge en tumme upp i alla fall för jag försökte. Det var snällt. Men nu tänker jag åka runt här. Och sen är bye bye, liksom så. Så det var den videon i alla fall. Hoppas ni tyckte om det. Peace out. My